Den här hade jag tänkt att visa med tanke på moralpaniken kring ungdomars musik. Det här är Hotel California av Eagles, 70-talet. Och det som gör den här lite speciell är att den är inte speciellt farlig. Det går mer åt country än åt hårdrock faktiskt. Och det här är väl musik som jag förmodligen inte skulle ha upptäckt om det inte vore så att jag fick höra ifrån Sivert Öholms gäng att det här var farliga grejer. Och dels så var väl skivan lite suggestiv och lite psykedelisk i texten, men musiken var som sagt väldigt snäll. Men i omslaget här så hade vi en liten extra bonus, därför att uppe på balkongen där så kan man skymta en mystisk man med hatt som inte hade någonting med skivomslaget att göra. Och då fattar man att då måste det ju handla om en demon eller någonting sånt där. Så det här var ett märkligt, en märklig fiende som de målade upp. Det mystiska var ju det att vi hade ju ingen möjlighet att spela de här skivorna baklänges. Därför skulle man lägga den här på skivtallriken och sen snurra den baklänges så skulle man förstöra stiftet och så skulle det hoppa. Så man var ju tvungen att ha specialgrejer för att lyssna på den här baklänges. Eller på vinylskivor baklänges. För mig blev det inte tillgängligt att lyssna på musik baklänges förrän jag hade köpt en Amiga och en 8-bitars digital ljudsampler till Amigan. För då kunde jag läsa in från CD eller från kassett eller från LP och sen vända på det i datorn och sen lyssna på det. Men ofta så var det ju det man hörde framlänges som fick folk att reagera på att det här var farligt. Och sen så sökte de bekräftelse genom att lyssna på det baklänges. Och det är också därför som de hittade det de letade efter ofta. Var det någonting som hade med Satan att göra som de 17 kunde hitta när de spelade skivan baklänges. Men vi ungdomar, vi lyssnade hellre på musiken framlänges.